Vad är egentligen bra riskspridning? Och vad händer i din portfölj om du har många aktier och någon av dem där mångdubblar sig? Vad får det för effekt på din det är exakt saker. Vi tar reder ut Nu kör vi igång! Buffett sa det bäst. Rule number one in investing – don't lose money. Och Det handlar inte om att man aldrig gör förlustaffärer. För Men att hantera dem på ett bra sätt ja, det är nyckeln till framgång. Och Det är precis är vi ska nu ta och kika lite närmare på. En aktie som har gått ner 90 vad är det? för någonting? Jo, det är en aktie som har gått ner 80 och sen halverats. Här ligger en ganska intressant reflektion. Matematiskt, en aktie som har gått ner 80%. Det är ju en ganska jobbig nedgång. Och då kanske ganska många som tänker att här finns det möjlighet att fyndköpa. Den borde ju kunna studsa tillbaka upp. Hur mycket mer nedsida kan det vara? Jo, den, oh, den skulle kunna halvera sig, därifrån och då är du nere på 90 Jag har visat den här förlustmatrisen förut. men den är bra att ha med sig och reflektera kring. att En aktie som faller 5 den ska stiga 5,26 för att vara break-even, eller 5,3 En aktie som faller 20 ska stiga 25 Någonting som halveras 50% ner ska dubbleras bara för att vara tillbaka på break-even. Ju större förlust vi gör, exponentiellt jobbigare uppförsbacke. En del kan ju tänka att ja, men om någonting nu har fallit då 80 då finns det 400 potentiell uppsida om aktien ska tillbaka där den stod. Men ofta får man ju inte glömma att en aktie inte är ett liksom, bubblande dokument. utan Den följer ju ett företag. Och ofta är det, ju att det hänt någonting i företaget som gör att aktien har gått ner. Buffett sa det också väldigt bra. Turnarounds seldom turn. Alltså Att fånga en fallande kniv är ganska svårt. Och Jag vet Det är en floskel, men den är, finns ju där av en anledning, det ordspråket. Vi bara tar ett exempel. Vi köper en aktie för 100 kronor. och så säger vi att den faller 70 Då kostar den 30 kronor nu. Den som köper med förhoppningen om att vi ska se 233 avkastning kanske istället får se aktien falla ner till 20 kronor och har ju då förlorat en tredjedel. Visst, utgångsinvesteringen är 80 ner men även om du köpte här nere och det fortsätter att falla kan du göra Eh, matematiska ganska stora förluster. Det här är risk. Vi kan ta ett praktiskt exempel. Flygbolaget Norwegian, de har ganska mycket problem just nu. Eh, och de är inte ensamma, det är många flygbolag som har. Men den aktien har gått riktigt illa. Här blickar vi tillbaka de senaste fem åren. För exakt fem år sedan så stod aktien i 178 kronor. Och sen ser vi här hur den successivt har fallit. Och egentligen då, från 178 Fram till början 2017 då var det en nedgång på 5 I början på 2019 så hade aktien nästan halverats. Ingången av det här året 77 ner. Där vi står just nu är den ner 99,7 Det är en väldigt, väldigt jobbig kursutveckling för den som är ägare. Har man då istället tänkt att nu ska jag fyndköpa här, i nedgången så köpte man i början av året 2018 Fram till idag har du också sett en nedgång på 99,5 i stället för 99,7 men likväl en dramatisk nedgång. Fortsätter man att fyndköpa 2019, 99,5... Köpte man i början av året så har du även därifrån sett en nedgång på nästan 99 Med andra ord, Det är väldigt svårt att fånga fallande knivar. Ja fattar att det är lockande att tänka att ska aktien bara härifrån en halv norsk krona, upp till 41 så är det en procentuell utveckling på typ 8000%. Väldigt, Väldigt lockande. Men kom ihåg att en aktie, den, den måste liksom inte tillbaka till vad den stod i för, för en tid sen, utan man måste resonera kring bolaget bakom. Hur mår det ekonomiskt? Det är en anledning till varför en aktie går ner. I det här fallet då så ser vi att Norwegian under de senaste fem åren har ökat försäljningen, förutom då i år. Det här är rullande 12 månader som vi ser för Q3. Så försäljningen har ju minskat, men vi ser att redan sedan några år tillbaka har man ju gjort förluster och förlusten har successivt ökat också. Det här är ju ganska tufft eh, för ett bolag i allmänhet, men som ett flygbolag ja, då går det ju ganska jobbigt just nu. Nu är det tyvärr så att Norwegian får vara ett exempel i det här fallet och, och för de som äger det kanske tror någonting annat. Min poäng är inte här att Norwegian nödvändigtvis är ett dåligt bolag utan att fånga fallande knivar är det jag försöker eh, i alla fall upplysa kring riskerna med det. Det finns inte en garanti att någonting ska tillbaka till vad det har stått i innan utan hela tiden resonera kring hur mår bolaget och vad är framtidsutsikterna? Det här är risk i en enskild aktie. Om vi ska gå över på riskspridning, då, hur vi kan hantera det i vår portfölj så tänker jag att vi ska ha ett gäng olika portföljexempel. Och Du vet att alla de här kommer du hitta i blogginlägget som tillhör det här klippet. Där kan du studera dem lite på egen hand. Men här finns det en hel del intressanta insikter för hur du potentiellt skulle kunna bygga din portfölj. Om vi bara börjar med en exempelportfölj. Du har 10 000 kronor och så fördelar du dem lika i fem olika aktier. Då kommer det vara 2 000 i varje liten aktie. Och I mina exempel här så kommer jag räkna med att de flesta aktier de går eh, som ett genomsnitt, ungefär 10 Sen är det klart att man vill ju ha aktier som slår börsen men i realiteten brukar de flesta gå ungefär som index eller däromkring. Så jag gör det enkelt för mig. det Vi räknar med 10 och sen så säger vi att tyvärr då en av dina fem aktier halverar sig. Och vi säger att det är en ettårsperiod. Då kommer den här portföljen se nedgång på 2 Hade du istället 10 stycken aktier, samma startbelopp, 10 000 men att du fördelar ut det på 10 så att det är bara en en tusenlapp i varje och sen råkade det vara då samma som du har. då kommer ju även den drabba ditt konto negativt. Men inte lika mycket, för du hade inte lika mycket pengar där. En tiondel istället för en femtedel. Och det gör att den här portföljen är faktiskt upp 4% under den här tidsperioden. Det här är ju riskspridning. Och riskspridning, det skyddar oss på nedsidan. Så det är ju ena poängen med riskspridning. Men om vi vänder på det här exemplet. Vi tar exakt samma förutsättningar, bara att den där aktien steg istället. Upp 50 istället för ner. Då märker vi ju plötsligt att den här mindre koncentrerade portföljen på bara fem aktier ser en bättre avkastning. 18 istället för 14 som den mer diversifierade portföljen gav. Så En annan insikt är ju att riskspridning urholkar vår uppsida-potential. Så det är två Bra saker att ha med sig. Det här tror jag att du kanske hängde med på. Sen tidigare. sen Det är ganska intuitivt, för oss, men likväl värt att påminna om. Riskspridning skyddar oss på nedsidan, men det minskar potentialen på uppsidan. Nu får vi ju inte glömma att 14 fortfarande är en bra avkastning. Visst, det är inte lika bra som 18 men det är inte, det är inte så radikalt stor skillnad. Det urholkar, men kanske inte så mycket. Och om vi tar det här till en extrem vi gör en portfölj med 50 aktier, lika fördelade för enkelhetens skull. Då kommer varje aktie ha 200 kronor. Och sen säger vi att en av de där 50 aktierna blir en ordentlig 10-bagger. 1000 000 upp, det är faktiskt egentligen en 11-bagger. Men i vilket fall, 1000% 000 upp, det är det vi räknar med. Så att sprida sig genom att ha väldigt många aktier ger ju dig också möjligheten att hitta nya kursdubblare. Det är klart att du önskar att alla dina 50 aktier ska bli 1000%-avkastade, men i praktiken är de ganska svåra att hitta. Men genom att skjuta lite mer brett så ökar du i alla fall sannolikheten att den där mångdubblaren ligger just i din portfölj. Vi bara tar ett hypotetiskt exempel. Att du köper ett, ett videobolag eh, som heter Zoom där du gör onlinemöten, och sen plötsligt så kommer det en coronapandemi som ingen hade räknat med och deras eh, produkttjänst blir nu plötsligt väldigt efterfrågad. Aktien eh, stiger kraftigt därefter. Svårt att räkna med sådana där exter eller liksom externa faktorer men likväl, de kan ju eh, bidra till en positiv totalavkastning. Så genom att skjuta lite mer hagelbössa exponerar vi oss för potentialen att hitta just en sån där mångdubblare. Om vi vänder på det här istället, tar en extrem koncentration. Vi har en portfölj med fem aktier lika fördelade och en av dem där är en sån där mångdubblare. Då såg vi i det förra exemplet med 50 stycken, då fick du en avkastning på 30 Hade du bara haft fem stycken och du fick just den där mångdubblaren ja, då hade det ju gett dig betydligt mycket bättre avkastning. 208 procent under den här tidsperioden. Så Än en gång, det urholkar uppsidan. Och när det är såna här kraftiga ja, då blir urholkningseffekten betydligt mycket större. Så det behöver man ha med sig. Och Det fina här är... Om du nu har vi säger en extrem koncentration, i det här fallet då, du lägger väldigt mycket tid och energi på att hitta dina aktier, är fullt införstådd med hur de här bolagen utvecklas och har en stark övertygelse om att de har framtidspotential. Då, då kan man ju förhoppningsvis hitta det här, men det är likväl svårt att hitta den där mångdubblaren. Men vi säger att du har en sån mångdubblare och ändå går på en nit. Vi säger att en av dina fem aktier också blir en halverare. Så märker vi att avkastningsskillnaden är ganska minimal. Alltså Även om du får en halverare, men du har den där mångdubblaren så kommer det väga upp med god marginal. din totalavkastning. Och här har vi en jätteviktig insikt. Asymmetrisk reward risk. Alltså, en aktie kan ju bara falla 100 om man nu då inte fortsätter då att köpa in sig successivt. Då kan ju aldrig falla med 100 100 men efter 90 kan du då köpa och det kan fortfarande halvera sig. därifrån. Det lärde vi oss i början. Men uppsidan den är ju sällan begränsad. Och Det här är ju det man behöver brottas lite med när man ska fundera på vilken koncentration eller riskspridning vill jag ha i min portfölj? Vill jag bredda mig för möjligheterna eller vill jag fokusera min portfölj och hoppas att jag hittar de där mångdubblarna? Någon nitlott kanske man går på, helt okej, okay, så länge man har en sån här mångdubblare som väger upp det. Lite tankar kring koncentration. Vi tar ytterligare några exempel. Här har vi en portfölj med 30 stycken, men istället då lite olika fördelning. Det är sällan du har en helt likviktad portfölj, utan vi säger att det här är en ganska rimlig kanske, portfölj för någon som är väldigt aktiv på börsen. Du har några få case som du tror mycket på. En som utgör 10 av din portfölj, sen 9, 8, 7, 6, 5 och sen har du ett gäng 3 och sen väldigt, väldigt många som är kanske en ganska liten post, bara 2 Alla de här tillsammans nu, 30, utgör 100 så du är fullinvesterad, dina 10 000 är fördelade. Så märker vi att du har en halverare och Det är ditt största innehav, det du har mest övertygelse för, tyvärr. Och sen har du då en mångdubblade och det är ditt minsta innehav. Även om så är fallet kommer du ju se en positiv avkastning. I det här då 24 Så Det ger oss ändå en lite mer övertygelse om att det kan finnas en god idé att skjuta lite hagelbössa. Inte bara köpa aktier för att det ska, utan köpa bra bolag som du tror på men ändå ge en möjlighet att ha fler, så att man just hittar de där mångdubblarna. Även om det är de minsta i portföljen kan det väga upp ganska mycket. Även om det största innehavet nu är ett riktigt sänke. Och tar vi och, och eh, ändrar den här portföljen att istället för att ditt största innehav faller och något av de större som du tror mer på är en mångdubblare och att du har ett bra gäng förlorare så kommer du ändå se en ganska kraftigt positiv avkastning. 74 i det här fallet. Och sen då, om vi bara spänner bågen ytterligare. Eh, vi har fortfarande bara en mångdubblare, men sen har vi nån mer som ger 200 ett av dina större och ett av dina mindre ger också 200 Men du har massa andra förlorare, så har det ändå burit upp din avkastning. Kom ihåg, så länge du har över 100 avkastning så har ju det gett dig ganska mycket skydd. Då kan du ha några aktier som går lite sämre för du har en eller några få som väger upp ganska mycket av din totalavkastning. Som sagt, alla de här hypotetiska portföljerna kan du hitta i blogginlägget som tillhör. Kan vara bra att resonera kring. Det finns inga rätt eller fel här. Utan det handlar mycket om hur är jag som investerare? Generellt sett kan man ju säga dock att om du nu har ett ganska lågt intresse eller inte eh, lägger särskilt mycket tid och ambition på att försöka hitta aktier, stockpicka, sprid riskerna mer då. Se till att ha en bredare portfölj. Köp en indexfond eller några stycken indexfonder kanske till och med. Bara för att se till att bredda ut dig. Men har du lite mer tid, ambition och intresse att försöka hitta enskilda aktier Kom ihåg att räkna med tail event, alltså ett corona. Ett av dina innehav plötsligt blir väldigt mycket mer värt på grund av någon extern faktor. Det bolaget hade säkert gått bra annars, men nu bara råkade det gå väldigt bra på grund av någonting som var väldigt svårt att förutsäga. Tale event handlar ju om den här bell curve längst ute på kanten. Alltså de sakerna som har egentligen ganska låg statistisk sannolikhet är ofta det som transformerar våran verklighet. Så de är osannolika, men när de väl sker då får de stor effekt. Vill man nu försöka stockpicka, kom ihåg att mycket transformerande sker just med saker som vi inte tror ska ske. Och det sker hela tiden. Så tale event, räkna med det. Fundera på eh, hur är du som placerare? Vill du skjuta lite mer hagelbössa, se till att vattna på många ställen så att någon mångdubblare kanske kan dyka upp. Eller är du en prickskytt, vill du bara ha 5, 6, 7 aktier och ha en stark övertygelse i de där, kom ihåg att då måste någon av de där också leverera för att se till att din totalavkastning blir bra. Eh, hagelbössan ger ju dig mer möjligheter, men urholkar varje uppsida. Prickskytten, får du ut mer av varje uppsida men om du nu inte får den där uppsidan så finns det då en risk för nedsida. Och sen i grund och botten, bara jobba på att ha en mental förmåga att hantera både vinster och förluster. Det kommer inte vara enkelt. Vinster är lätta att ta hem. Ta hem alldeles för tidigt för att man blir girig och, och nu liksom vill jag sälja av och, och ta hem det. Ofta ska man låta sina vinnare springa och samma med förluster. Lätt att man vill ha tillbaka sin avkastning i samma aktie. Kanske det sämsta eh, egenskapen man kan ha som investerare. Utan en förlorare, kapar den och kapar den tidigt och försöker istället satsa på vinnare. Jättesvårt. Och Jag vet att det är också en floskel, men det är kanske en floskel av en anledning. För att det är ganska vettigt att reflektera kring. Än en gång, det finns inga rätt eller fel. Men här är några saker att ha med sig som investerare. Det blev en liten långbänk kring risk och riskspridning. Jag är supernyfiken på hur ser din portfölj ut? Hur många aktier har du i den? Tänker du lite mer hagelbössa eller är du lite mer prickskytt? Dela gärna i kommentarsfältet, så får vi se om ni lutar mer åt bred riskspridning eller om ni är lite mer koncentrerade. Med det sagt, se till att inte förlora några pengar. Buffett sa det bäst. Och han är ganska duktig, så han kan vara värd att lyssna på. Vi ses i nästa klipp.